Hej, mitt namn är Stina Hellberg och jag jobbar som IKT-pedagog på Linköpings universitet. I den här filmen ska jag nämna några principer för att skapa bra pedagogisk film. Det jag ska prata om kallas för The Cognitive Theory of Multimedia Learning. Den här teorin bygger på forskning av Richard E. Meyer som är en pedagogisk psykolog. Meyer bygger sin forskning på konstruktivism. När människor lär sig någonting så är syftet inte att bara kunna minnas och återge informationen. Vi människor är meningsskapande, så vi försöker förstå vår omgivning och hur ny kunskap passar ihop med tidigare erfarenheter. Vi är också sociala varelser som lär oss av vår omgivning och i mötet med andra personer. Meyer är också influerad av dual coding, det vill säga att vi kan hantera synintryck och hörselintryck samtidigt, vilket ju har stor betydelse nu när vi ska prata om pedagogisk film. Men varken syn eller hörsel kan hantera hur mycket information som helst. Varje nytt intryck ökar vår kognitiva belastning. Så vi behöver vara selektiva med vilka intryck vi utsätter studenterna för. Så, vad säger ni? Ska vi ta en titt på Meyers principer för inlärning via multimedia? Den första principen heter faktiskt just multimedia. När vi läser en text eller hör något berättas så lär vi oss mer om vi samtidigt får se en tillhörande illustration. Förutsatt att illustrationen är relevant för det som berättas och innehåller lagom mycket detaljer. Modalitet. Inlärning via multimedia kan ske på många olika sätt. Genom att läsa en illustrerad textbok, spela ett datorspel, lyssna på en föreläsning med presentationsbilder eller titta på en pedagogisk film. De format som kombinerar bilder med berättarröst är särskilt effektiva eftersom att vi kan använda 2 sinnen samtidigt. Synen för att bearbeta bilderna och hörseln för att lyssna på berättaren. Samstämmighet. När vi sätter samman undervisningsmaterial kan det vara frestande att lägga till element av lite mer underhållande karaktär för att fånga mottagarens intresse. Som en dekorativ bild, en upplyftande musikslinga som spelas i bakgrunden. Eller kanske några intressanta fakta eller en rolig anekdot. Men ju mer du tillför till din föreläsning, desto mer belastar du mottagaren, som är begränsad i hur mycket intryck hen kan bearbeta på samma gång. Så plocka bort allt som inte tillför något för förståelsen av ditt huvudsakliga budskap. Överflöd. Var också varsam med hur mycket text du använder i din pedagogiska film. Om du visar långa textstycken så riskerar du att mottagaren lägger allt sitt fokus på att läsa texten istället för att lyssna på det du har att berätta. Rumslig närhet. Men text kan vara positiv som en signalerande effekt när den används med måtta. Till exempel i en illustration för att peka ut vad som är vad. Tänk då på att det är lättare att tolka en bild om sådant som hör ihop ligger nära varandra. I exemplet här så måste mottagaren föra sin blick fram och tillbaka över bilden, vilket tär på mottagarens energi i onödan. Om vi istället gör så här så kan mottagaren tolka helheten och direkt urskilja vad som är vad. Närhet i tid. När du spelar in en pedagogisk film, försök då tajma bild och ljud så att studenten kan bearbeta dem parallellt. Det här kan du till exempel göra genom att plocka fram en del i taget av ditt bildmaterial i takt med att du ska prata om just den delen. Signalering. När du visar väldigt informationsrik grafik så kan det vara svårt för tittaren att hänga med på vad det är du vill visa.
Du kan till exempel använda handen eller den inbyggda laserpekaren i PowerPoint för att peka ut var mottagaren ska fästa blicken. Segmentering. En fördel med pedagogisk film i jämförelse med en salsföreläsning är att du har större frihet vad gäller formatet. Du kan alltså dela upp din föreläsning i flera kortare filmer. Detta ger mottagaren möjlighet att bearbeta ett stycke i taget innan de går vidare till nästa avsnitt. Förkunskap. Men en nackdel med pedagogisk film är att du inte kan se mottagaren, så du behöver på förhand fundera på vem är mottagaren och vad har den för förkunskap. Använd dig av det här i din film, till exempel genom att förklara begrepp som kan vara obekanta och genom att använda exempel som mottagaren kan relatera till. Röst. Det kanske viktigaste verktyget när du spelar in film är din egen röst. Rösten är inte bara vad du säger, utan också hur du säger det. Använd betoningar för att signalera när någonting är extra viktigt. Även pauser, olika tempon och känslolägen kan förstärka ditt berättande. Personlighet. Tänk också på att det är lättare för mottagaren att relatera till det du säger om du visar att du också är en person. Försök prata så som du skulle göra med någon du vill väl och bryr dig om. Små nyanser i vilka ord du använder kan göra stor skillnad. Prata gärna om du och jag som du skulle göra i en dialog med någon. Synas i bild. Ta ställning till huruvida du ska synas i bild och i så fall på vilket sätt. En vanlig variant är att synas i hel- eller halvfigur, vilket ger dig möjlighet att gestikulera och kanske demonstrera någonting. En annan variant är det talande huvudet, där det främst är ditt ansikte som syns. I det här formatet kommer du lite närmare mottagaren. Det blir liksom en mer personlig känsla då mottagaren kan se din mimik. Men om det inte tillför något att synas i bild, då bör du heller inte göra det. Då kan det snarare vara en distraktion. Alternera gärna mellan att vara synlig och inte, beroende på vad som är lämpligt för respektive avsnitt. Förkroppsligande. När du är synlig i bild så bör du vara det på ett sätt som inkluderar tittaren. Om ditt ansikte är synligt, välj då en kameravinkel där du kan möta kameran med blicken. Om du visar någonting med dina händer, filma i så fall ur första personperspektiv så att mottagaren kan leva sig in i att göra samma sak. Bearbetande aktivitet. Studenter kan få en djupare förståelse för ämnet om den pedagogiska filmen efterföljs av en lärande aktivitet. Aktiviteten kan bestå av att sammanfatta innehållet med egna ord, förklara det för någon annan, skapa en tankekarta eller utföra en uppgift där kunskapen kommer till praktisk användning. Så, det var alltså Meyers principer för inlärning via multimedia. Jag hoppas att du fann det här intressant och vill du fördjupa dig så rekommenderar jag boken Multimedia Learning av Richard E. Meyer.